Ja, jag heter Manne Hammarlund som sagt. Eller egentligen Manfred, men jag kallas Manne. Och jag hade tänkt att dra några låtar för er. Jag börjar med en låt av min favoritartist Cornelis Vreeswijk som heter Personliga Persson. Personliga Persson satt en morgon vid frukostbordet. Läste i morgonbladet att det senaste lustmordet bjöd på en med en pikanta detalj. Mördaren hade använt vissa trialier, dessa nämndes i bladet. Och det var ju bra det. Personliga Persons fru och hans vidriga dotter, de sutto i sina särkar nu och sina papiljotter. Persson såg på dem med föga sympati och i sitt stilla sinne tänkte Persson fy, fast han ingenting sa det. Och det var ju bra det. Personliga Persson far med bussen som alla andra. I Överåk ganska roat låter han sina tankar vandra. Och tankarna var precis som de vill och ingen hade kunnat gissa sig till vad för tankar han hade. Och det var ju bra det. Persson står i telefonkatalogen. Och om du de rätta siffrorna slår svarar han glad i ogen. Ja visst finns det många personer, men personliga Persson finns det bara en. Och det råkar vara jag det. Och det var ju bra det.